Han är ju loot här nere, eller? Det var någon arg kille där också. Jag tyckte det var någon klassisk kille med stor sköld här, va? Står precis där, ja. Men det var ingen med stor sköld, utan... Jaha, du var en sån. Du hade en heal också. Ja, det är inte en attack kvar. Nu. Nej. Spring han och gömmer sig. Han insåg att slaget var förlorat. Black Steel Twin Blade. Det kan nog vara rätt snygg. Och var det där vi skulle kunna använda en ashes för? Det finns ju överallt i sig, så det var inget specifikt där. Kanske är svårare fiender här på det här hållet. Furnace. Keeper's Note. Presumably by Furnace Keeper containing admonitions regarding furnace proper use. Keep fire pots well clear when the golem furnace is ablaze. And never let the catch you with pots that produce flaming whirlwinds, for goodness sake. Okay. Ursäkta att jag stör här. En till sån där. Jag misstänker att det är en tredje här. Inte hund, fan. Kanske vi ska skifta till kommet ändå. Den här fan tog hundarna på ett försök.
Shadow, Sunflower, Perfumer, Gloves. Så har vi inte plockat upp sånt redan, tror jag. Or- det här också. Och där har vi inte sett så ofta. Här. Whoa, whoa, whoa. Rolling Spar, okej, okay, vi fick loot. Kommer upp. Perfumer robe, somber smithing stone. Känns det som att vi typ har utforskat det mesta. Vi har den här lilla delen kvar egentligen noggrant. Och sen skulle vi ut mot sjön här, tänkte jag. Finns det någon krabbjävel där eller något sånt där skit? Nu vaknar han till liv. Run away! Kom, kämpa dig. He's coming! He's coming right for us! Jag har stenkoll på vart han tog vägen. Han står där och är arg på mig. Ah. Lite häftigare hon är ändå. Marker. Vad hade vi markerat de andra? De... en svärd. Oh shit.
twofer. Har vi en upplyst kyrkogård? Klart vi måste rida hit och kolla. Eller gravstenar, kanske inte någon kyrkogård. Pick up item, stod det. Åh, fick knapp. Nej, det verkar vara en vanlig björn. Det är inte den norska björnen. Runebjörnen. Det var en svensk skogsbjörn och ingen runebjörn. Okej. Okej, okay, du kan ju... Där nere har vi ju inte varit i alla fall. Avvaktande! Lump of flesh. Vi kommer dit på att... Det här spelet känns verkligen som att man blir rätt skönt. Åh, där har vi den norska björnen, va? En klassisk runebjörn. Åh, får vi Engvall upp på den här också. Schysst. Vi ska ta den svenska skogsbjörnen här först och främst. Vart där var den? Där var den. Fan. Den ska vi ge oss på. Liten och fin, ja. Han ska få smaka på Engvall, den norska skogsbjörnen. Tänkte jag. Okej. Okay. Han var ingen... Bra Engvall. Ta aggro Engvall. Jag räknar med dig nu. Lev Engvall! Ralva the Great Röda Björn. Dricker för säkerhets skull. Engvall! Aj! Engvall! Gör någonting då, Engvall! Titta inte på mig, Engvall. Det är ditt jobb. Ah! Han försökte smaka på mig där. Engvall, din tur. Engvall! Engvall! Jag tror att det bara var tur att jag missade mig där. Precis utanför räckvidden också, jävla knark. Nu är jag. Engvall, det är din tur. Knark, Engvall! Det är ditt fel, Engvall! Engvall. Oh.
Han plockar inte aggro, Engvall. Jag är sur på honom när han inte gör som jag säger. Jag kanske är dags också att se över Engvall om hans... om hans existens fortfarande är berättigande här i det här spelet. Eller... om det finns någon annan Ashe som potentiellt är lite bättre. För Engvall är lite slö i sinnet ibland. Okej, nu rider vi bara rakt in här. Alltså hur... Engvall! Okej. Tog vi den svenska kusinen också på besök. Ah! Ah! Engvall! Gör ditt jobb, Engvall. Slå på stjärten där. Här är det, Engvall. Nähä. Då är det min tur. Du är jävligt dum att du väljer att ta den svenska skogsbjörnen istället. Nu är det mitt igen. Åh, knark. Nu dog jag. Nej, inte än. En start. Engvall! Okej, nu har vi inga potions kvar här. Inte slå på mig! Då dog jag. Panic rolls! Pelt av Aralva. Shit alltså. Jag hatar de där jävla runebjörnarna. Nu var det ingen runebjörn, men det var någon björn. Om vi har ihjäl dig, kan vi få en flaska då eller något sånt där refill? Ja. Det brukar vara när man killing a group of enemies. Ibland räcker det med att döda one enemy. Okej, vad har vi varit? Vad har en... ska vi? Bege oss neråt här. Sådär någonting då. Jag tänker jag vill ha den här platån klar och sen kan vi titta in Fort Reprimand. Oh, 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 oh. Ut som värsta typ spökena. Upp, upp, upp.
Det är alltid så här, är det någon dött? När någon har dött här, har ni... Finns det någonstans man kan droppa ner då, eller? Jag har ju ingen healing kvar. Jag vet inte... Den där... Åh, nej. Det är någonting som kommer ske här. Vi har ju en Marika statue här. Kunna döda. Oh, kanske. Nu tar jag min sista flaska här. Tänk, när jag dödat den, då kanske jag får en flaska om jag dödar typ alla blommor här. De av den kanske. Nu. Nej. Fanns en blomma kvar här? Det var orsaken. Ja, ja, ta det lugnt, ta det lugnt. Hoppas jag blir blöna nu då. Ah, där kom den. Återigen, det här spelet, man bara okej, okay, jag ska rida neråt lite så här och kolla. Vad händer när man kommer hit? Jo, man hittar värsta passagen in under en grotta. Alltså, de är ju så jävla fenomenala med... Oj. Layouten, om man säger så. Mer flaskor. Heal from afar. Och så kommer vi ut på träskplatån. Jag försöker se om jag ser någon race någonstans. Du har ju en grace för att rida så i alla fall. Okej, okay, det är... Det här spelet alltså.
Och det här är ju faktiskt en rätt bra funktion som de har. Det vill säga att när man dödar en grupp av fiender, då får man tillbaka flaskor emellanåt. Det är faktiskt helt lysande. Vilket gör att man kan, som nu här då, jag är på gränsen till att behöva sluta utforska. Men tack vare att jag vet att man får det där, så blir det liksom att jag ändå kan fortsätta utforska. Okej, frågan är om jag kommer neråt, jag tittade på den där. Eller om vi stannar på där det är träsk här. Vad som erbjuds. Vågar vi oss på de där fyra? Det är självklart. Vi kan plocka dem en by one by one. Twofer! Ring. Smitting stone, smitting stone. Yep. I don't. Nej. Så leder den in und... Åh, kommer vi ut på den här sidan då? Istället för att ta en lång hiss ner så kan man ju säga att de verkligen utnyttjar nivåer i det här spelet på ett helt annat sätt än vad de gjorde i originalspelet. Även fast de gärna använder mycket nivåer där också, men det här är ju another level liksom. Jag har tagit block på den där uppe, kan jag? Ja, tar vi. Så jag springer omkring här med 400 000 runes. Braybird anklets. Okay. Jag trodde han var cool. Kan man inte komma ner uppifrån här då? Hur fan kommer vi till... Ja, det finns en annan väg dit då alltså. Alla skit. Då var jag. Där kom flaskorna, då vet vi att det är safe.
Livingstone trä. Intressant. Jag är lite kär i layouten i det här spelet. Det är så jävla genomtänkt. Här kommer Grace bra. Vad det vill ha. Och sen sätter vi en... Walkman! Yes, okej! Okay. Då får vi ta oss tillbaka dit, tänker jag. För jag vill kolla den här platån först. Om man säger så.